nu, det där är min serie som heter Rumpornas krig. Och nu är jag en gangster. Jag ska göra en till liten gangsterattack. Alltså det här spelet laggar coolt mycket faktiskt. Vi tar fram min... Oj då! Ta den här. Den bra vapnet. Min telefon är skitvarm. Jag har ut sladden. Så det inte börjar brinna. Nu måste jag dit. Dubbeltrumfars. Aha, attackerar man varandra där fullt. Skit också. Är det ett sånt här spel? Aha, det är ett Clash of Clans-spel. Nej! Vi skjuter lite folk här. Det är ett sånt här spel man anfaller varandra. Man anfaller varandra strunt. Vad är det nu man ska göra? Nej, det är ju en liv. Fan. Haha, nu ska du dö där. Jaha, det var inget online-spel. Liksom. Jag tror inte det. Aj, men hur kör ni? Kan jag skjuta sönder dig? Jaha, det var inte... Vi tar en bil och kör iväg. Nej, det är en buss. Hur kör ni? Ah, nej! Jag kommer inte få körd. Nej, det var inte när jag var nära. Men det blir trafikstopp. Oj, ja, det där var visst inte min bil för han bröt sig in. Ska jag köra på honom? Nej. Nej, det här är inte GTA i alla fall. Så ni vet. Som jag sa i förra videon, men ni som inte i förra videon så är det här. Eskapakt, vad är det? Go. Aha, det här var inget mission. Ja, exakt. Det här var visst inget mission, det var bara... Exakt. Primari. Ja, det här var ingen primari. Någonting på står här. Här står med ett uppdrag. Nej, här är de bara skitprylar. Här är ett uppdrag. Här är det. Här är mitt skit. Här är en del av det. Kallar man det här typ Amerika? Jag kan kalla det här för Amerika liksom. Det ser inte så. Det ser ut så här i Amerika. Det undrar jag om det gör det faktiskt. Nämen. Nämen. Jag vill gå där. Jag ska vara här nu. Ja, nu sätter vi en waypoint. Det här är ju ett skit. Eller vänta lite. Jag vet inte om man faktiskt... Om man... skjuter sönder bilen eller om man bara dödar chaufför. Nej, polisen. Tusen också, polisen. Nej, jag måste ut ur bilen. Fort. Nej,
Men han går ju ut på fel sida. Du där! Du jävel! Så ska du dö. Din polisskalle. Nej! Vad gör han egentligen? Han är ju galen. Det är väldigt efterlyst, tror jag. Nej! Nej, det är någon bakifrån. Nej! Polis, idiot. Jag tänkte ju bara åka till mitt hem. Och få en sån här symbol. Vi får ta polisbilen och köra. Jag satte ju en waypoint. Nu får vi köra. Men det är en polis som är efter mig. Polisen är efter mig. Och skjuter på mig. De vill inte arrestera mig. Varför skjuter de? Men istället för att sätta dem i fängelse. Nu tar vi bilen och kör. Vänta lite. Har vi några helikopterar? Ser ut som en helikopter. Det där krysset som åker runt hela tiden. Vi skiter i waypointen och sitter om det är en helikopter. Tittar upp här. Alltså... om ni ser att det laggar nu så är det inte videon. Då är det faktiskt. Det. Nej men, polisen får inte lägga sig i allting jag gör. Även om jag är en gangster så. Jag är en polisbil till och med. Jag vill bara bli polis och inget annat. Nu är jag efterlyst. Jag är ganska efterlyst. Skit efterlyst faktiskt. Ta fram. Han var oändligt med ammo i den här. Är du polis? Är du kanske svart? Nej! Det är svart så gick det som. Eller så är det rofolis. Jag vet inte om det där är rofolis. Är det svart eller en vanlig. Ja, de har ju värdiga nog rofoliser. Ja, det är rofoliser. Inte några svart. Jag trodde att det var svart. Skit också. Jag hoppades på att det skulle vara svart. Det här är insatsstyrkan. Det finns en massa poliser i Amerika. Jag tror att det ska föreställa Amerika. Det står det på spelbeskrivningen att det är Amerika. Så ja, då är det det. Det är så USA det här. Nej! Nej, jag måste fly. Nej! Skjut också! Skjut också! Nu. Det ska ju finnas en helikopter där. De är efter mig. Jag har några poliser efter mig. Som är
Jag har förlisen efter mig. Nu flyr jag för livet. Det finns ingen helikopter. Ja, jag dödade den. Den där idioten. Åh, jag sköt honom. Oj, hur sköt. Det där borde faktiskt vara en svart. Det där är en svart. Skjut i svarten. Men vad gör han? Han sköter inte sitt polisarbete. Han bara står där. Ah, långsam han är. Aha, jag sköt en svart. Där ligger den där svart. Slingen upp. Nej, svart bilen. Jag vill kunna köra iväg med den. Nu ska vi köra iväg med svart bilen faktiskt. Rofolisens arbete är mycket. Rofolisen sysslar mycket med terroristbekämpning och grejer. Nej, det där är min svart bil. Jag tar fan på en svart bil. Nu kör vi iväg med den här svart bilen. Nu kör vi! Jag är 4 stjärnor efterlyst! Dåligt att det... Eller vi har ju dödat så mycket svart. Så rofoliser att vi, eller inte många svart, men vi har dödat mycket rofoliser. För att vi dödade ju skitmycket. Nu vill jag inte att all sluta bli efterligt bara för att då försvinner alla mina stjärnor. Man måste vara och jag vill bli 5 stjärnor efterlyst, det är också därför. Åh, snart är jag 5 stjärnor efterlyst. Elis, jag kanske måste döda den här svatsen först. Ge mig en stjärna till, så blir jag 5 stjärnor efter Elis. Tur att det är en svart bil, de borde vara extra skyddade mot. De har nog inte tänkt på att det ska vara svårt för roffar och roffa bilen. Den är svår att panga sönder, den här svart bilen verkar det som. Det här är en svart bil. Jag är en ful gangster som bor i Sverige. Vi smäller bensin. Max. Och just det, waypointen är inte färdig. Waypointen har jag glömt. Äsch, vi struntar i den femte stjärnan. Då har vi mycket svart där så jag kan dö. Nej, inte så mycket. Oj, de där var ju extra utrustade för sån här. Nu ska vi skriva i. Ja, men håll käften så ses vi i nästa video.